Marie, har du lust att laga mat åt mig och Mark? Oskar vill att du ska laga mat till dem. Marie, har du några snygga tjejer som Oskar kan få leka med? Oskar vill ha snygga tjejer att leka med. Då var det jag igen. Jag vill ha mat! Han har 16 HP, nästa person som är utanför det. Nu kommer den, kommer den! Samma! Han plantar. Det är bara att defusa, det är slut. Defusa, det är slut. Jävla skönt, jag har sista vapnet! Kissar du också eller? Ja, han kissar på oss. Jag har lite vatten. Sista vapnet, SCAR 20, nu jävlar. Okej, ingen gör något, vi går bara bakom saxin. Exakt. Nej! Var är saxin? Saxin är där, saxin är fram. Längst fram. Just väg. Nej, men fan, sluta! Ja, jag klarar mig! Jag har tagit alla vapen plus en kill! Woohoo! Vi förlorar sista rundan! Vad konstigt! Vi hade ju vunnit clean! I'm going knife! Ah, knife room! Nein! Nej, jag kan inte köra med kniv, jag måste få kills. Fegis! Ja! Fick den! Yes! Ser du det? Ja. Ah, fan. Vart är han? Till vänster om dig. Han står utanför. Nu. Det du dog sist. Nu kommer han, hörni. Han har 50 HP, 56. Oh. Nu är han i andra hörnet, Han står i andra hörnet där. Gå inte fram, han har shotgun. Alltså han har ju koll på... Han vet vart det är, han tittar fram snart. Vi tittar fram. Nej. Fan. Trött jag blir. Vi testar att vinna och ser hur det känns. Spring inte fram, utan vi tar pits. Ta det lugnt här. Vi väntar till dem verkligen. Bara titta fram lite grann, så skickar vi dem. Bakom oss, tror jag. Vi har backat. Okej, nu kan vi gå in. Nu är det bara någon jävel kvar. Men hur kan man inte få döda någon? Fyra? Han har sex liv. Alltså han står där Oskar. Aj fan, jag tog fyra, jag fick inte nack. Står högst upp där. Det är Spider-Boy.